Hej på er och välkomna till en ny video. Idag är jag tillbaka med en sån här video när vi ska hjälpa er att slödra det där. Idag är jag tillbaka med en video där vi ska prova saker från normal igen. Och jag är skittaggad, det ska bli jättekul. Jag tycker att de här videorna är väldigt roliga att göra. Och vi alla älskar normal. Hallå, det är bara klampa in och man kan hitta så mycket kul saker. Alltså det är verkligen, varje gång man går in så kommer man ut med för mycket grejer. Jag är skyldig. Så idag har vi en liten härlig kompott igen. Nej men det här går ju inte. Så jag ska visa er. Först det som är sminkmässigt är det här bronzeret från W7. Och det här ska vara en liten dup för Benefit heter det. Benefit Hoola. Sen så har vi det här, alltså jag när jag ser de här elektronikgrejerna, jag bara, men jag måste prova, det här är jättekul. Typ som i förra videon när vi provade den här, men grejen som skulle ta bort såna här luddgrejer från tröjor. Alltså jag faller för såna där saker, alltså ja, det gör jag. Så nu har vi en eyebrow trimmer. Alltså, kommer jag typ dö av den här? Det står verkligen, ta bort hår på ett painless and gentle way. We'll see about that. Iced coffee. Och i förra videon, det måste jag säga att jag gjorde ju fel när vi kom till den här bubble tea. För tydligen skulle man blanda den med mjölk. I had no clue. Men här har vi i alla fall, jag tror det är från samma märke. Och då är det deras iced coffee som man blandar med mjölk då helt enkelt. Så det ska vi inte glömma, vi ska inte bara dricka den här, då dör jag. Och sen till sist har vi det här. Det här är då alltså en travel hair straightener. Alltså det är en plattång. Och den här kostar ju typ 100 spänn. Något. Alltså skitbillig. Och tänk om den här är galant nu. Alltså fatta vilket hack. Dock är den ju liten. Det är ju jättesmidigt så när man åker iväg och så. Men den här ska vi verkligen absolut prova. Vi ska både prova att platta håret med den och locka håret med den. Så det här ska bli så kul. Jag har ju sminkat mig idag. As you can see. Men jag har inte lagt någon bronzer, så jag känner mig lite naken. Jag vill ju jättegärna börja med den här. Så jag ska ta och sätta upp mitt hår bara. Och så ska vi ta och prova den här bronzern. Jag har med mig en borste här. Jag vill ju jättegärna göra en video också där jag provar, ja men typ en full face of makeup från normal. Det ska vi göra tänkte jag i någon video. Det är en liten tejpbit här, men jag drar bara. Come on! Så. Okej, så att den kommer ju i en sån här. Och man får även med en liten sån här borste. Det är ju ganska käckt till att göra nose contour såna här borstar. Men jag vill gärna använda min favorit bronzerborste. Detta är Kajas F03. Här i har vi då själva bronzern. Jag fann att den här fanns typ i lite olika färgnyanser. Men jag tog den här för det är den som har varit den populäraste vad jag tror. Så vi tar väl helt enkelt och sätter igång och ser vad den här har att erbjuda. Oj, okej. Den är extremt pigmenterad. Jag trodde att den skulle vara lite som det rouget vi provade. Det var inte jättemycket pigment, men det gick att bygga upp. Och jag måste säga att jag har ju typ använt den varje gång jag har sminkat mig nu sen den videon. För jag tyckte verkligen om den rougefärgen jättemycket. Så det är skitkul liksom att man kan hitta bra billigt smink liksom, för det behöver inte vara dyrt. Och alltså, nej men jag tyckte, alltså den här var jättefin. Nej men alltså, är det nu jag går över till all normal? Nej men alltså den här var ju skitfin. Halsen, jag vill bli lite blek har jag nu gjort också då, nu när solen börjar försvinna. Jag måste ju säga att det här är faktiskt något som är lite läskigt. Jag har ju en knöl på min mage som jag ska kolla upp nu på fredag, kommande fredag. Jag är lite rädd över det. Jag har haft den i typ 2 års tid. I don't know what that is. Så att jag har inte vågat typ, ja men sola när det varit fint väder nu och så här. För jag är lite så nervös över det. Jag vill ju kolla upp det först och se vad det kan vara. Nu blir det verkligen så här seriöst när vi håller på här och prova normal grejer. Men det är bra att vara lite seriös också. Att jag tror inte att vi har, för jag vet inte om det är så att man kan ha anlag i familjen för typ hudcancer.
Jag kan ingenting om sånt. Jag vill kolla upp det i alla fall. Så jag har fått tid för det nu, så det är skönt. Men alltså den här får ju 10 out of 10. Nej men oj, så härligt. Det är väldigt lätt dock att man tar för mycket, för att den är ju väldigt så pigmenterad. Men alltså jag tyckte den här var skitnice. Kommer nog bli min nya favoritbronzer tillsammans med mitt nya favoritrouge. Alltså så roligt. Nej, 100%. I love it. Wow, jag känner mig fräsch nu. Och jag tänker nu att vi ska gå över till håret faktiskt och prova den här. Vi ska både prova då att platta håret och locka håret med här. Jag är inte jättebra på att locka med en plattång. Men tänk om den här är liksom så bra och så enkel att locka håret med. Till framtiden, jag ska spara kvitto. Jag har inte gjort det den här gången. Jag glömde det. Men den kostar typ 100-160 max. Så spännande. Tänk kanske så sprängs den. Men det tror jag inte. Så nu ska jag hitta ett uttag här borta. Får vi se hur lång tid det tar för den här att laddas upp. Okej, plattången är varm. Alltså det gick alltså bara på några minuter. Så det var skitbra. Nu har jag också delat upp håret lite grann. Och så ska vi prova och platta. Och jag använder alltid en sån här när jag plattar. För att inte håret ska vara trassligt. För då blir det inte platt och då måste man gå över massa gånger. Så gör jag alltid så här. Nej men titta. Alltså ser ni vad det här? Okej, det här gick ju smidigt. Behövde inte gå över den en till gång. Wow, okej. Här plattat, här inte plattat. Alltså ser ni hur bra det var? Alltså skitbra. Gud, alltså jag blev faktiskt förvånad. Jag trodde inte det här. Alltså ser ni hur bra det här blir? Alltså för att vara så billig, liten. Alltså det är faktiskt imponerande. Alltså det här. Oj. Jesus. Alltså det här var faktiskt imponerande. Jättesmidigt. Det verkar dock som att det är lite svårare att ta typ större sektioner. Man behöver ändå ta alltså ganska små. Nu har jag inte heller gått över alltså supernoga, men alltså helt klart godkänt. Ja, men så någonting. Nu har jag gått över håret. Alltså jag har inte varit jättenoga här på över håret. Men alltså den här var ju absolut godkänd. Med plattningen. Och nu tänker jag att jag ska prova och typ göra någon lock. Jag är absolut inte bra på att locka med plattång. Jag föredrar att locka med en locktång. Men jag tänker att jag ska försöka att prova. Alltså jag har ju gett... Den där jag märker är det här liksom. Att den typ rycker. Wow, vad fint. Det är någonting med typ lite billigare plattning, att de typ rycker i håret. Och det gillar vi ju då icke. Liksom, den fastnar. Och jag håller liksom inte för hårt. Den fick ju till en liten trubbelutt här. Nej. Nej, alltså jag är inte så impressed över själva lockningen. Sen, jag är ju inte bra på detta så jag kan ju inte heller uttala mig så mycket. Ah, piss. Den är varm. Nej, jo, kolla där. Där fick jag faktiskt till något. Wow. Fast det är ju det att man behöver typ rycka i sitt stackars hår. Och det vill vi inte. Här får jag ju faktiskt till lite bättre på den här sidan. Nej, alltså nej. Eller nej, locka, det här var ingen hit. Det här var ingen hit. Den bara liksom rycker i mitt hår och det känns inte jättebra. Men jag ska prova i luggen. För att jag brukar ju inte alltså så här locka det så jättemycket. Mer än att typ fjonga till min lugg liksom. On a daily basis. Ja men titta, kolla. Det där var ju fint.
Sen vet jag inte heller om det är att jag har liksom produkt i håret från igår kanske. För då hade jag lockigt hår. Och så hade jag lite hårspray och grejer i. Och det kan ju göra liksom att det blir lite svårt och sen att... Alltså locka det. Och platta och grejer. Men speciellt locka. Kolla, det där blir ju fint. Jo. Så jag tänker, om man har helt nytvättat hår och inte har några produkter i än. Hårspray och sånt. Så kan det här vara bra. Jo. Nu ballar det ur här. Nu har det ballat ur. Oj, Jesus Amalia. Jag ska dock prova att ta och fjonga lite här ner till. För den här är ju så liten och smidig. Jo, kolla! Det här är ju fint. Och det är ju också trendigt. Att fjonga det. Kom igen, håret. Åh, det känns som att jag förstör mitt stackars hår. Ja, men fjongarna, det går ändå an. Det kan jag faktiskt tänka mig göra med den här. Ja, nej, nu känner jag mig ganska klar med den här. Jag tycker typ, alltså ett halvt godkänt. Den var faktiskt bra med att platta. Luggen var ju fin, alltså den blev ju bra, och att fjonga. Jag lyckades lite med lockarna på den här sidan. Men sen är ju jag inte alls bra på att göra plattångslockar. Jag såg Ida Karlsson prova den här på TikTok. Och hon, jag tror hon brukar platta. Göra plattångslockar. Och hon fick till dem jättebra. Så att det är nog tekniken som behövs jobbas på. Men jag tycker ändå för priset, alltså strålande. Alltså den är bra. Jag kan faktiskt tänka mig att ha med den här. När jag ska resa och sånt. Oj, jag har ju verkligen fått en hel styling idag. Jag har fått smink, jag har fått hår. Alltså... This is going excellent. Är det dags nu kanske att ta oss en liten drink här efter vårt hårda arbete? Och då har vi då den här iced coffee. Salty caramel. Det är jättegott. Jag älskar ju den på Espresso House. Så då ska vi se här. Det som står är en del iskaffe och tre delar mjölk. Så jag ska ta och hämta mjölk. Och jag ska hämta ett glas. Då kör vi då. Okej, en del iskaffe. Det här, matten va? Jag har inte gått gymnasiet. Okej, den här luktar jättegott. För jag var lite orolig att den skulle vara för osöt. Liksom att den är så bäsk. Jag gillar inte det. Jag gillar ju salted caramel liksom iskaffe. Alltså den luktar verkligen exakt som den på Espresso House. Hur mycket är det då? Så kanske. Carl var ju väldigt taggad på den här. Han har tjatat sedan jag köpte den. Bara, kan jag få prova den? Och jag bara, nej det får du inte för jag ska prova den i en video. Och nu är han inte hemma. Haha, sucker. Okej, nu ska jag hälla upp mjölken här. Här har vi vårt iskaffe. Nu har jag ingen is i, men de är ju kalla båda delarna. Så det här blir nog bra. Okej, ska vi prova då? Luktar ju jättetrevligt. Okej. Men åh. Alltså den här var skitgod. Oj, alltså den här. Nej men jag behöver liksom inte gå till Espresso House någon mer. Nej. Alltså den smakar exakt. Exakt som den på alltså Espresso House. Och liksom vad kostade den här? Den kostade ju typ 50 någonting kanske. Som en iskaffe på Espresso House. Och tänk nu, jag har bara använt så här. Ser ni hur mycket iskaffe jag kan göra med den här? Alltså den här var skitgod. Alltså skitgod. Den här, alltså får 10 av 10. 11 av 10. Alltså jag kommer köpa om den här. Oj, jag kommer köpa om den här. Den här var skitgod. Alltså skitgod. Alltså köp den. För att alltså, den smakar exakt som Espresso House. Som jag har sagt nu. 30 gånger här, men alltså I'm so excited. Ja, det här var skitbra. Fy vad kul att det kom något så här, som var så bra. Och nu till vår sista grej för idag så är det ju den här. Eyebrow Trimmer. The U Eyebrow Trimmer effectively removes unwanted hair in a painless and gentle way. It features a clever design with a LED on the top, making it extra simple to use. Det känns ju liksom spontant som att hela brynet kommer ryka. Här har vi den då. Okej, så jag ska börja med att sätta i
ett AA-batteri. Det har vi här. Ska vi se åt vilket håll man sätter. Ja, vi får prova. Nu måste jag tänka logiskt. Logiskt tänkande, Lisa. Vilken ska i åt vilket håll? Ska vi prova? Oh! Nej, vad läskigt! Så här har vi den och ser den på knapp. Men hur ska det här gå? Hur ska det här funka? För att, alltså, det ser ut som en penna. Men hur ska den liksom rycka håret? Det här förstår inte jag. Jag vet inte om ni ser, men det är liksom små typ streck i den. Jag fattar inte hur den här ska liksom rycka håren. Alltså jag funderar nästan på om jag ska prova den här på min arm. Och se vad som händer. Vi gör det. Men den rycker ingenting. Det händer absolutely nothing. Va? Jag fattar inte hur det här ska gå till. Nu har jag ju dock gjort mina ögonbryn idag. Men jag har ju små hår som jag kanske kan försöka rycka. Alltså det här är ju verkligen så här omöjligt för er att ens se. För att alltså, det här är minimala hår liksom. Men ni får liksom gå på mitt ord snarare, ifall den funkar. Jag har små hår som är liksom så här på undersidan. Okej, vi provar. Hjälp, jag är rädd. Det här känns så livsfarligt. Oh. Nej, alltså det händer alltså på riktigt ingenting. Vad sur jag blir. Alltså, absolutely nothing. Ska vi se om jag har någon liten musche då? Nej, nej. Den blir bara varm. Och det händer ingenting, för jag fattar inte hur ska den ens liksom nå ett strå genom den här. Alltså det är liksom omöjligt rent ut sagt. Omöjligt. Vad är det här för hittepå skit? Nej, alltså katastrof. Vad är det jag har lagt pengar på, ärligt talat? Vad besviken jag blir. Alltså vad är det här för skitprodukt? Alltså nej, ta bara en vanlig ögonbrynskniv. Det löser. Eller bara noppa era ögonbryn. Jag har verkligen offrat ett batteri för din skull. Alltså ett batteri. Och det här är jag får i utbyte. Och jag menar, det är inte för att jag har sminkade ögonbryn. För att jag har massa alltså, små strån som är mer längre ner. Det händer ingenting. Ingenting. Det händer ingenting på min arm heller. Det är liksom, stråna kommer liksom inte in i den här så att den kan nå och dra dem. Alltså det är skitkonstigt. Så att den här får verkligen ett 10 minus. Det här var det jag skulle prova i dagens video. Vad jag tyckte var bäst var ju helt klart bronzen. Jättefin, alltså den kommer vara min nya favorit. Sen så älskade jag också iskaffen. Alltså den var ju så god. Alltså här har jag den. Alltså. Mm. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Tyckte ni att den var kul, ta super gärna och tryck tummen upp. Och ifall ni vill ha fler sådana här videos, ta jättegärna och kommentera det. Gilla, prenumerera, så hörs vi helt enkelt i nästa video. Hejdå!